you suddenly connected to the entire world that was in resistance against neoliberalism. With the 90s starting, you had the end of history. There is no alternative. There was basically the idea that you couldn't really resist liberal or neoliberal global capitalism. The idea was resistance is futile. Things have been growing in the shadows, as it were. 1994, the Zapatistas occupied parts of Chiapas. Och det var ju mycket av organiseringen och kampen i det man i alla fall då mycket pratade om som tredje världen. Som jag ser som ett startskott också till att demonstrationen i Seattle och sen det som hände i Europa blev så stora. Den kampen som zapatisterna började, den påverkade och inspirerade jättemånga. In Seattle at the end of 1999, you had the large-scale protests against the WTO, and they were actually tactically successful. That is to say, for a day, we prevented the opening of the World Trade Organization conference. The mood was nothing short of, oh my God, history does exist. Resistance is possible. If you take Francis Fukuyama's dictum of the end of history as one of the starting points of the 90s, then the end point is us in Seattle shutting down the WTO, coming out of nowhere and saying other worlds are possible. You had Melbourne, you had the Washington DC anti-IMF and World Bank protests in April 2000. You had Prague, another IMF World Bank summit in September 2000. From Seattle started a cycle of summit mobilizations that reached its crescendo in Genoa. Och det de här kamperna gjorde, det var att föra upp de här frågorna till ljuset för att kunna ha en demokratisk diskussion om det. Det var en jättepositiv anda. De här olika kamperna med fokus på väldigt olika frågor, men att man ändå samlades då i gemensamma nätverk. Remember this feeling of massive empowerment, of growing beyond yourself individually and becoming part of a global struggle at that very moment. A demonstration is a collective body, and an action is a collective body in motion that tries to do something. Our movement was spreading globally. There was intense delegitimation of neoliberal institutions. They were definitely on the back foot. My friends and I called it the time when we were winning. In Gothenburg, then, in June 2001, we saw the first time where the response of state apparatuses became truly the lethal one. Mm. Många kanske hade en föraning om det, men jag tror inte att folk tänkte på den nivån som det hamnade på. Så jag tror efter det så var det väldigt många som förstod att det här toppmötet kanske kommer gå i en annan riktning än vad man tänkt från början. Alltså skotten i Vasaparken, de påverkade direkt skulle jag säga. Det hemska där var ju att vid det korta ögonblicket så visste man inte om någon hade dött eller inte. Och det var ju väldigt nära att en person dog. Och sen blir det ju först lite senare att man också börjar reflektera att även svensk polis har faktiskt skjutit mot sina egna medborgare under en demonstration. The state apparatus response turned lethally violent even in the north, which we then saw a month and a half later in Genoa, where Carlo Giuliani actually was murdered by the crew.
Polisen gick ju in väldigt stort och väldigt repressivt. Och det var liksom tårgas överallt vid flera tillfällen. Själva det forumet också var över och folk bara skulle åka hem. Att polisen ändå då bara, nej men vi kommer inte tillåta er att göra det. At that point, I really don't know what would happen. I mean, it's possible that sort of suddenly, if those demonstrations had continued, and if we had been continued to sort of been the focus of media attention and therefore also grow and grow, it's possible that you would have had a proliferation of armed struggle campaigns in the cities in the global north again. And I remember being truly frightened. And it became this absurd opposition between empire and militant Islamism. Between Bush and Bin Laden. Det blev en helt annan repression över hela världen. När man pratade bara toppmötesprotester så märktes det att liksom, det dynade ut. G8 de isolerades ju mer så att det var ju svårare också att nå fram med diskussionen om frågorna som man ville ha ett demokratiskt samtal om och protestera mot. Civil liberties were massively curtailed. Our demonstrations dwindled in size, and we disappeared from the radar screen of pretty much everyone. In a way, the demonstrations continued. Like the auto-globalization movement disappeared from the headlines, but not necessarily the movement as such. Jag tror att den lokala organiseringen blev något som många vände sig till och såg som starkare. Man tog det positiva från globaliseringsrörelsen och hade en sån här en vändning till vardagen med frågor. We were terrible in terms of constructing institutional frameworks in which to sort of perpetuate our existence, memories, our practices. So if you haven't created some institutional frameworks, you're essentially going to disappear. Det tycker jag också att de kamperna på den tiden handlade väldigt mycket om att det var massan som var ett vapen, vita overallerna. Som jag ändå också var lite inspirerad av och kom från zapatisterna. Så här, att vi, det är inte en person som är synlig, vi är alla samma. Och det är ju någonting som jag tror att många tagit med sig senare. Neoliberalism both won and didn't win. It didn't win in so far as the financial crisis 2008 showed its bankruptcy as a policy project. While the movement didn't really win any policy victories, they created a sort of network of globally connected cadre who would, for example, later be really important in the emergence of the global climate justice movement. As with many movements, the traces were sort of fine lines in the sand, but they were still relevant. That they were not very visible, but they would still later on become effective in other movements. Jag skulle säga att den bästa erfarenheten från toppmötesprotesterna är att allt är möjligt. Att det var en optimism och det var en möjlighet som fanns. Däremot så tror jag att allt går i cykler. Så.